helt sjukt. Jag har väl aldrig sett så mycket folk på en och samma plats i Norrköping förut. Det var över 20 000 personer som är där för oss och hylla oss. Så det är galet. Gårdagen var mycket speciell för snart 19-årige Linus Wahlqvist, som är en av många spelare i laget som haft Norrköping som favoritlag sedan barnsben. En nästintill egen produkt som mer än gärna tar en smäll för laget. Ja, det är väl det hela märket där. Från smällen med Rosenberg. Och, ja, ett knä eller någonting. Vad tänkte du när han gjorde det? Alltså, jag blir inte förvånad. Han har gjort lite sånt förut, men samtidigt är det så den som spelar som försöker ligga på gränsen, och nu gick han över gränsen. Och det gynnades vi av. Han åker ut och vi får spela med en man mer. Nu närmast väntar Supercup-finalen hemma mot IFK Göteborg nästa söndag och viktiga kvalmatcher med U21-landslaget senare i höst. Men Linus Wahlqvist blickar också fram emot nästa säsong med Norrköping, som kan bli kul om laget bara får behålla sina unga stjärnor, däribland han själv. Än så länge är jag kvar. Och kommer vara kvar nästa år, eller? Ja, som det ser ut nu så absolut. Jag har tre års kontrakt till. Så det ska bli kul att spela Champions League-kval och allt sånt med IFK Norrköping.